Robban var där, la upp gitarrljudet, basljudet, allting, och sen körde vi bara på. Så att det var väldigt smidigt att spela in på det här sättet. Gitarrförstärkare, vi använde vi tre stycken olika tränarplatta. Lite grann beroende på var, liksom, var behovet låg någonstans. Vi använde en PV 5150 Mark II. Sen hade vi en Mesa Boogie Dual Rectifier som vi också använde till kompgitarrer. För att få ett lite smutsigare ljud också då, och blanda ihop med en 5150. Marco spelade in en 5150 och en Mesa på högersidan, och jag lika så på vänstersidan här då. Crazy people cleaning guitars. Precis. Jag kände att jag måste ju göra någonting bra. Liksom. Dels kostar det pengar och klockan tickar, samtidigt som att jag då ska jobba med Robban. Kände jag liksom att dels så ser jag ju upp till hans tidigare verk, och jag vet att han är ja, jävligt bra snubbe och lätt att arbeta med sådär. Men jag satte ju press på mig själv såklart då. Det var väldigt lätt. Det var mina idéer. Alla mina idéer gick igenom. Han var väldigt lyhörd och liksom förstod hela tiden vad han tänkte. They force us to fight under blood-red skies. In times of recession we draw. Framed into panic and left with one line. A choice and opinion assessed with no words. Snygga lyssningsapparater då. Mm, ja, visst är de fina. Täcker ju hela huvudet. Mm, täcker ju hela huvudet. We're here to do the mastering today of Illusions of Grandeur together with the mastering engineer Dragan Tanaskovic and our producer Roberto Laghi. Hallå, hallå. Tjena. Titta gubben. Du, nu ska vi se, hur blev det här egentligen? Det här är ISLC. Mm. Och låtordningen också. Mm. På den versionen då. Ja, fram till 10 där då. Just det. Det var det. Och sen och så kommer Shades. Dark. Och så de två extra. Jajamän.